Hejsan svejsan, det är Sari här ifrån Saris Stamping Studio. Jag fick precis in en leverans som jag tänkte jag skulle passa på och visa er. Det är en hel del nya produkter. Här är det till exempel små påsnitar, brads. Vitt, mässing och svart. Sen är det då två stycken stansmalsset ifrån Marianne Design. Den ena heter kanske Waves eller någonting liknande. Om vi kollar här så ser man att det är havstema. Den här fyrtornet var inte helt fel. Så jag får nog ta och beställa hem något sånt, känner jag. Och sen så var det en sån här härlig, ovala, konstiga former. Finns även rektangulära att ta in, skulle jag kunna se. Och även lite planter och trädgårdstema och sådär. Så det kanske man ska komplettera med. Sen är det schabloner då ifrån Marianne Design. Hon är ju bra, de är bra på att göra med havstema. Så Tiny's Foam heter denna. Och där är lite nät och hav kanske. Tiny's Beach. Dutch Doobadoo. Ett annat favoritföretag när det gäller schabloner. Bra priser och roliga mönster och så vidare. Den här heter Splash. En stor splatta. Då ska vi se, här är de slags Mandala Square 1. Och här är Mandala Square 2. Sen är det då lite drippy edges kanske. Drip heter den helt enkelt. Och då är det alltså en stor. Då kan du få det på alla möjliga sidor om du vill. Det här är påfyllning. Bokstäver. Letters. Och det här är också påfyllning, gammal hederlig tegelstensvägg där. Bricks. Och det här är också många olika mönster i samma. Och då heter den Geometric Tiles. Och sen är det Birch Trees, alltså björkar. Den här tycker jag är jättefin också, Starry Night. Och det här är en gammal favorit. Någonting med löv eller blad ifrån Craft Emotions. A5 stor. Och sen är det nya slimline-schabloner ifrån Dutch Doobadoo. Den heter Stripes. Men så är det någonting annat här till vänster då. Och här är väl prickar. Så då är det konfetti har de kallat det. Kolla in den här. Jag älskar ju siffror och bokstäver, va? Det här är supersnyggt. Så letters and numbers. Påfyllning av den här. Slimline circles. Påfyllning av den här mandalan. Som, ja, mandala helt enkelt. Och sen är det stripes. Och sen är det då Canal Houses. Och den här är ju A4 stor. Den här lådan som jag har här borta. Jag tänkte att jag öppnar inte den, men jag kan prata lite grann om den. Och så kan du läsa på lite grann på hemsidan. Det är ju en sån här stor glasskärmatta. Som är ett jättebra underlag om man håller på och kladdar och kletar med akrylfärger och sånt till exempel. Eller om man har det som ett underlag rent allmänt. För det är väldigt lätt att göra ren en glasyta. Du kan stämpla på den också utan att den känns för hård. Om man säger så, det blir bra resultat med den. Så att jag har ju en sån här lite mindre utav Timpans. Men den här är från Craft Emotions. Och den har då någon slags metall i sig. Så att magneter kan fästa på den. Och hålla fast en schablon till exempel. Så då kan du få händerna fria till någonting annat. Så det kan vara värt att kika på den lite grann. Nu kommer ju snart våren. Jag hör ju fåglarna kvittra här utanför huset. Och det får ju mig att hoppas lite grann. Även om det har snöat så sent som idag. Men som sagt, här är vi då med lite tulpaner. Så här skulle man kunna få det att se ut när allt är färdigt. Men stämplarna kommer så här. Styckvis till viss del och så får du kombinera ihop vilken skälk du vill ha till vilken blomma. Och här finns det då en komposition som är färdig. Tulpaner var det där. Sen var det det här med magnolia. Som jag har visat någon annan gång. Vansinnigt fina.
Och så var det fjäril och kanske kan det vara ett bi där då. Och så är det kanske en humla där och så är det en annan fjäril där. Och så kommer det lite mer med påsk. Det är krokusar här. Och krokusarna är ju i två olika konstellationer och sen är det lösa insekter. Så det kan man ju ha mycket användning för det här sättet, känner jag personligen. Och tänk vad fint att man kan kombinera den så där. Sen är det då påskris och påskägg. Och då ser det ut så här. Påskriset är ensamt. Och så är insekterna lösa. Och äggen då, det är bara två stycken ägg som du kan kombinera hur du vill ha dem. Du kan till och med sätta motiv i äggen för att få det att hända. Få att hända någonting mer. Sen var det då ägg och kycklingar här. Och de är alla lösa. Då kan du alltså maska ihop motiven. Och det finns även påsklilja, fjärilar, kycklingar och ägg. Mycket bra. Och sen den här är också ny. Blossom branch. Så ser det ut på baksidan. Jag vänder på den så att det är lättare att se. Och så här då. Det är blommor hit och dit. Så det var det jag hade nu. Det kan hända att jag får in någonting mer innan veckan är slut. Jag försöker förlägga upp dem så fort jag bara kan. Ha det nu så gott. Hej hej!